Neumann växte upp i en by i Österrike och hade redan från start ett tufft liv. På måndagskvällen medverkar han i TV4-programserien Mauri, vad hände sen? Med programledaren Mauri Hermundsson. Där berättar han bland annat om sin svåra uppväxt. Min barndom var inte så rolig. Jag slutade växa när jag var 1 eller 2 år gammal, och min mamma och pappa skämdes över mig. Gömde mig när de fick besök i någon tvättkorg som de hade i köket. Därför de skämdes över mig, säger Neumann i TV4-programmet, vad hände sen? Han berättar också hur föräldrarna övervägde att sälja honom till en cirkus, men att hans farmor då satte ner foten och vägrade låta dem göra det. Detta har förstås satt sina spår hos Neumann, berättar han. Ja visst, men man måste också förstå dem, inte bara mig. Jag var väldigt ledsen. Jag fick inte den kärlek man skulle få av föräldrarna. Jag tänkte att, om inte de ska älska mig, så kanske jag ska älska dem, säger han i programmet. Den idag 74-årige skådisen berättar för Mauri att han numera uppskattar att ta en promenad och slå sig ned ute i naturen, lyssna på fågelsången, ha upprepat sitt buddhistiska mantra, vilket enligt Johan är, juvelen i lotusen. Dessutom kommer han med ett avslöjande i programmet. Han är ingen fantast av värktabletter. Trots att han alltså är mest känd för att ha gjort reklam för detsamma. Jag gillar inte medicin. Jag har ingenting emot det, men jag vill inte ha det, säger Neumann i programmet och förklarar att hustrun försökt övertyga honom om motsatsen.